God morgon och välkommen till en ny vlogg. Jag håller på att preppa det sista nu, som ni ser. För man bara, som ni ser, jag har hitless curls alltså för att jag ska vara snygg när jag campar. Men vi har ju en vibe och vi ska alltså ut och taktälta nu. Vi skulle åkt igår egentligen, men så kände vi att det är nog för kallt för att vi ska överleva 2 nätter i naturen med små barn. Så att vi ändrade om schemat lite, så att nu åker vi alldeles strax. Jag väntar bara på att busstur inte ska komma hem, de har varit och hämtat lite grejer som behövs. Och sen we will get going. Alltså jag är så taggad. Vi har verkligen steppat upp vårt game när det kommer till från sist, alltså första gången vi taktältar. Så vi kommer liksom, vi har en premiummeny satt, vi har alltså riktiga tallrikar, riktiga vinglas, vi har vin, alltså det I'm so excited. Alltså det kommer bli så jäkla kul. Så nu glider jag omkring lite i morgonrock och pyjamas och fixar det sista och ser till att allt är redo tills familjen eller resten av familjen kommer hem. Alltså jag har ju också en grej att saker och ting måste vara städat när vi lämnar. Alltså nu ska jag dock storstäda imorgon när vi kommer hem inför att vi också åker till Paris. När den här vloggen släpps så sitter vi på planen till Paris på bröllop. Och då ska ju Jussi och Moa och deras killar bo här. Så då vill jag att allt ska liksom vara städat och fint. Men det är ändå en viss känsla ni vet, att komma hem och att saker och ting är på sin plats och städat och puffat och luktar gott och det är dammsuget och så vidare. Då blir det dags att ta på campingkläderna. Vi har hängselbyxor, storstickad tjocktröja och sen har vi en mysjacka på det. Är det overkill att ha tights under? Det känns ju så, eller? Alltså man vill inte bli för varm, men jag vet inte. Det är så svårt att klä sig och barnen. Jag tänker så här, vi tar med tightsen. Alltså jag lär ju inte behöva ha dem nu. Jag kommer ju sätta sig igen. På med hängselbyxor. Gud, jag har verkligen gått all in. Det här, alltså trust the process. Det här kommer bli väldigt snyggt. Så, lite liksom gulligt, relaxed. Och sen har vi en hatt till det här, hanterstövlar och en fin jacka. Så har vi då ett stycke stövlar. Och så tänker jag att det här kanske blir liksom när det blir lite kyligare. Call me crazy but I think this is quite cute. Alltså jag ser kanske lite utklädd ut, men det kommer vara en vibe när vi är framme. Alltså jag kan tänka mig att ni inte ser det här framför er just nu, men jag gör ju det. Alltså lite cute liksom. Fågelskrämma eller lyxig campingtjej, nobody knows. Men this is the look. Nu ska jag packa in i bilen. Alltså givetvis har Buster är så fucking seg. Alltså han är så långsam och så störig att han är så här, men han klarar ju inte av att vänta. Men vi alla andra ska vänta på honom. Och det är också så här, vi skulle åka 12, han kommer inte vara hemma 12:30 och han har inte då, alltså han har satt på ett taktält, det gjorde han igår och hämtat en bilbarnstol, men det är typ det han har gjort. Han har ju liksom gjort massa annat som stör ihjäl mig. Men jag ska försöka byta ihop på bra energi för att han, så att det liksom blir trevlig stämning på den här campingen. Men jag är ju alltså en aning irriterad om vi ska vara ärliga. Så hörni, vi sitter äntligen i bilen. Buster ska springa in snabbt och köpa lite kött. Klockan är 13:42. Så vi lär ju vara framme typ vid 3 kanske. Packat upp vid 4 och solen går ner vid 5. Så det är perfekt alltså. Så mycket tid att njuta av den här taktältningen. Och imorgon bitti drar vi. Alltså man bara, det blir inte ens, alltså det blir ju inte ens 24 timmar. Och det stör mig lite. Men ja, det kommer bli bra ändå. Vi är taggade. Vi ska ha skattjakt. Det ska vi inte alls. Det ska vi visst det. Vad ska vi så du ska ju inte ha godisskattjakt eller? Jo. Ja. Todd har en jättelös tand. Vill du visa den? Ja. Todd har en jättelös tand som gör jätteont. Och han har 2 gånger idag råkat tugga på tanden. Vilket gör jätteont. Så att vi är liksom lite, Ted ligger här och sover. Tintin följde givetvis med pappa Buster och köpte kött då, för att hon älskar ju kött. Ja. Jag längtar tills jag träffar Tully, så säger jag. För det gör jag. Det är liksom the prime av den här semestern. Det hade inte varit god stämning om jag hade gjort den här själv med Buster.
Men vi kommer också ha kul liksom. Så det blir bra, hörni. Kommit fram, men vi har inte riktigt kommit fram för vi har inte hittat ett ställe att taktälta och nu kommer solen också gå ner. Så vi är på någon form av campingplats men vi vet inte riktigt vad. Så att nu ska vi bara ta ett samlingsryck och se vad vi gör. Men det är varmt i alla fall. Varmare än vad jag trodde att det skulle vara. Alltså otroligt fint här, men vi kommer behöva sova på en parkering. Jag visste att jag hade för höga förhoppningar på den här, det här campandet. Men vi säger inget till någon, vi låtsas som att det här är det bästa. Vi låtsas som att det här är det bästa vi har gjort. Det kanske blir det bästa vi har gjort, men det tror jag inte. Ingen har tjafsat, ingen har varit arg, allt har bara varit kul. Alltså, vi låtsas som att Buster var i tid. Vi låtsas som att vi inte var 1,5 timme sena och som att vi hade allt på plats och att vi sen stod... Oj, det var gamla barn. de är i skogen. Nej, men det är så kul nu då att så här, Buster har ju varit 1,5 timme sen, men man kan ju inte trycka på det. Men då hade det ju blivit så dålig stämning. Men hade han inte varit det, då hade vi haft tid att hitta ett lite bättre ställe innan solen går ner. Men nu kommer vi alltså sitta och äta vår vägbiff på en parkering i Södertälje. Det är också bara i Södertälje, vi är inte ens i Mariefred. Nej, vi är i Södertälje. Nej, men för jag tänkte ju så här att vi hittade trevligt där vi liksom kan sitta och njuta av vår måltid medan barnen sover. Men eftersom att barnen kommer sova i tältet så måste ju vi sitta precis utanför tältet. Vilket gör att vi kommer sitta på den här parkeringen och käka om inte vi liksom lyckas lösa den. Har du röven med dig? Nej. Så hörni, nu börjar i alla fall likna någonting. Campingstolarna är uppe. Vi har en bänk här som vi ska laga mat på. Det är toppen, eller? Jag älskar det här. Alltså vi älskar ju friluftslivet så mycket. Det är ju otroligt. Ska vi lägga lite vin på kylning. Hur gör man det liksom? Så kanske. Jag vet. Alltså, skål. Skål. Nu mår jag inte så bra. Jag sa ju mina solglasögon. Jag med mig ett klipp, men det kan jag ta dem sen. Jag sa faktiskt i vloggen att den enda jag såg fram emot att spendera min dag och kväll med var dig. Love you, Buster. Va? Du sa samma sak till mig. Jag trodde jag någon. Jag sa faktiskt inte. Nej, jag skojar. Nu har vi det så mysigt och killarna står och lagar mat och vi dricker vin och det är varmt. Hej kossorna! Vill ni att kossorna ska komma till er? Alltså någonting måste man ändå ge och det är otroligt fint. Nu har vi tagit vårt pick och pack och gått upp till där vi ska sova och killarna har faktiskt gjort det rätt mysigt så att vi har liksom ramat in. Det känns liksom inte som att vi sitter på en parkering utan de har ramat in med bilarna. Vi har fått upp ett bord och lite sånt. Tanken var ju att laga mat här ner till barnen. Men det känns som att det blev lite för... det blev lite för mycket. Och nu kommer David. Går det bra? Men Ted fick inte bära någonting eller? Han har sin flaska. Jag förstår. Är det något mer där nere? Det är en väska och en till stol. Ska jag ta den för? Lycka till. Tjejerna ska få vägbiff. Men det här är inte väg, det här Oj, akta sig Ivan. Det här är en ryggdel. Men visst var det fin solnedgång, Todd? Oh my child, I know you hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. Så då blir det dags att göra sig redo för kvällen. Och vi tar på oss mycket lager för det kommer vara kallt, eller hur Ted?
Du ska också ha på din flis. Vi ska inte frysa. Inte frysa. Ska det mysigt att sova? Tänk att du ska sova på ett biltak. Är det tokigt? Ja, och med pappa. Och så var ju dina raggsockor. Sätta på dem. Och på stå igen. Oj. Så duktig. Ja. Varm och mysig. Det är rätt stort här inne, Tintin. Okej, vänta. Och raggsockor. Titta vad fina de här farmor gjort. Ska du ta av dem, va? Ja, den är så mysig. Varmt och skönt här. Aj. Okej, är du redo? Oj. Ja. Godnatt. Hörrni, vi har nattat alla barn, eller tur håller fortfarande på där uppe i taktältet. Och vi jobbar med det vi har. För jag hade köpt 2 lyktor men glömde batteri till dem. Så vi har en lykta att jobba med och ska nu laga lite wagyu-biff, stekt potatis och en sallad. Och vi har ju då alltså det här lilla bordet att klara oss på. Ni ser, det är ju liksom såna här små pallar tror jag. Buster står och steker potatis. Det var lättare sagt än gjort. Ja. Där är din arbetsyta. Och där har vi då den minsta brasan då, bara för att få lite mer ljus. Men Buster har ändå köpt såna här slingor. Och David går och letar efter djur för han och Tintin hörde något och blev jätterädda. Så att så. Och där uppe ska vi sova i natt. Eller vi ska ju sova där uppe. Jag ser så mycket fram emot att dricka vin, äta en wagyu-biff. Eller vet du, wagyu. Och en god sallad och bara sitta och prata. Och sen sova här. Jag tycker ju om att det är lite skräckfilmsaktigt. Alltså det keeps me going. Nu ska vi göra ordning lite kött också där. På en pall. Vänta, jag ska bara göra så här, Buster. Nej. Så. Oj, det var svårare. Men du ska väl dela den i halva ändå, va? Det är nog lättare att prata. Man gör inte så här med det här. Den helvete med att råka tappa upp. Wagyu-biff med smakavskog. Här har du Lovisa. Tack. Nu är det wagyu-biff. Potatis vill jag också ha, va? Du är och vi har ätit upp allt. Och nu sitter vi här och har en mysig middag. Det känns som att Buster kommer väl åka härifrån imorgon bitti. Varför vänta så länge? Nu sitter vi och diskuterar hur kallt det kommer vara i natt. Jag är ju rätt nöjd. Men David står här och dansar. För David har en, vi kan ju berätta det, David har en ny approach till livet. Vad är det? Jag ska dö. Nej, gud. Hans approach är att så här, han har liksom skjorta nu när vi ska ta tältet. För han vill ha skjorta och då vill han ha skjorta. Visst älskling? Ja. Jag gillar dock ändå det. Nej, men så han har liksom jeans, skjorta och en så här tunn parkasjacka. Alltså, eller vad är det? Typ en sån Barborjacka, sån här oljerock. Den är dessutom typ kallare än vad en vanlig jävla jacka är. Men så Lojsan och David har tagit en inspo-bild. Vi tog en detaljbild idag. Jackor. Och vi var så här, gud det var ändå så här, vi matchade. Men nu sitter här och dricker det sista vinet och ska snart gå in och kyla ner oss i tältet. Men det var allt för idag. Vi ses imorgon. Om inte Buster typ tvingar oss åka hem imorgon tidigt så kommer vi grilla kanelbulle och ha en jättemysig morgon. Jag undrar bara Ska vi grilla kanelbulle hemma hos oss istället? Nej. Nu har Buster gjort sig i ordning för att gå och lägga sig. Kolla. Buster får se, hur ska du sova i natt?
så här. De kan väl Du kan gå inte ha så. jeans. Jo, jag ska ha jeans fast jag ska ha... Varför får jag bilnyckeln? För att den är låst och du ska väl plocka fram mina... Nej, men de kan du nog plocka fram själv. De ligger i en beige här. Eller menar du dina pyjamasbyxor? Ja. Ja, skämtar han inte, då är jag rädd. David liksom, han står och tar på sig det ser ut som att han ska åka längdskidåkning. Så han är rädd för sitt liv. Vi kommer vakna upp imorgon. David och Buster kommer inte vara här. Och vi kommer, vad fan? De kommer ju ta in på närmsta hotell. God morgon gänget. Vi har precis vaknat. God morgon, hur har ni sovit? Alltså jag har sovit bra, men jag har vaknat så många gånger. Varje gång barnen rörde sig var jag rädd att de var ute och ville sova. Okej, god morgon hörni. Vi har precis vaknat. Sovit väldigt bra. Alltså vårt tält är, alltså Tully, det är så stort. Ja, alltså, det... Vi har så mycket svängrum så att alltså, jag var så här, det här är inga problem. Och det har varit jättevarmt, jättemysigt. Vi har ju, alltså både Buster har ju typ fått klä av sig. Va? Skräll, han hade jacka. Ja. Jag Och jag har lite ont i ryggen typ. Men vi har haft jättemysigt. Jag sov typ utan mössa. Ja. Alltså jag kan tycka det var lite kallt. Det här sa jag. Sen sov jag. Men du tänkte, för jag fråga, gick det bra att sova i tältet? Jättebra. Todd, vad tycker du? Lite mörkt. Hur har du sovit El? Dåligt. Aha. Alltså de vaknade ju under gången, det var ju kallt. Jaha, vi har inte precis. God morgon älskling. God morgon, god morgon, god morgon, god morgon. Friluftsfamiljen, va? Ja, verkligen. Här är 2 personer som tycker om varandra. Som behöver... jag tänkte mena att det här är 2 personer som behöver kaffe och det är nu. Här är en sån här. Vänta, hur sätter man igång den här då? Snyggt, Lojsan. Den ska vi hälla i vatten nu där kanske. Jag vill ha choklad. För choklad, man kan få te. Grönt te. Du vet, alltså idag äter vi bara löv. Och så gör vi såna här, vad heter det, sånt där bröd som man... Oj, vänta, jag hämtar med vatten. Bara löv. Ja, men vadå, vi är ute till skogs. Akta varmt, eller hur? Ska vi äta löv, okej? Va? Jag ska äta. Äta löv. Du vill inte äta löv, jag skojar. Jag har redan ätit en tugga på det här lövet. Du är lite känslig för min smak. Det här är vår lättkränktaste i familjen. Ja, jag har också en. Gud, den rymde mycket tycker jag. Är det helt sjukt, eller? Vänta, kolla, den fortsätter ju. Så då. Kalle och Hitty-rakan. Alltså morgonkaffet, men också vill jag bara säga en sak. Det här är mina nya favoritpersoner i hela världen. Du var gå pizza. De är så... Ni är så söta, Freja och Ted. Ja, faktiskt. Det är helt galet. Ni är söta så hälften vore nog. Får jag se, Ted? Vad är apan? Nej. Va? Svand? Orm? Ted vill vara sällskap. Och vi har dukat upp lite mysigt, för nu ska vi då steka kanelbullar, alltså goals. Så mysigt. Nu har pappan vaknat. Ja. Vad händer med min room service order? Jag sa att every man for themselves, stod jag här nere och ropade. Jag gjorde en macka och stod och stack ut genom fönstret, men då svarade du inte. Men kom ner, vi ska steka kanelbullar. Nu har det blivit dags för oss att göra kanelbullar. Okej, kan du ha styrelsemöte där borta? Det är kakor. Ni ser vad jag som Vi ska göra kanelbullar på pizzadeg. Tully, är du taggad? Inte sån smördeg. Kan inte barnen gå här? Men jag googlade på, jag såg också smördeg till Tully och sen så hittade jag recept på pizzadeg bara. Och här har vi ett par gullungar som äter sitt lördagsgodis på en söndag. Det är jättemycket fyllning, det här kommer bli så gott. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the Monday. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin.
har vi packat in i bilen, njutit av den sista tiden i naturen, plockat lite pinnar, varit ner till vattnet och så, och sitter nu då alltså i bilen på vägen hem, på väg hem. Och vi kommer göra ett stopp på Palmyra sen eftersom vi ändå är i Södertälje. Nej, vart ligger det? Vad sa du? Årsta ska vi göra ett stopp. Ja, och det var det. Alltså det gick väldigt fort vill jag säga den här dagen. Mindre än 24 timmar, men otroligt har vi haft det. Jag tycker ju så att det här är så kul, och även om det verkligen är kaos med alla barn och att man ändå vill ha det mysigt och städat och hela den biten och att det ska vara en vibe, så tycker jag ändå att vi har skött det jäkligt bra. Och det var alltså inga problem att sova i tält. Det var inte kallt. Det var ju så stort, alltså det är verkligen, alltså jag är chockad över hur mycket plats vi har i det här tältet. Ja, kanske blir en till tältning innan en vintercamping. Det enda som vi borde gjort bättre är mer ljuskällor. Jag hade ju köpt 2 lyktor men glömt batteri, så vi hade ju liksom bara våra mobilficklampor och en liten lykta och så här ljusslingor Buster hade köpt. Och det var lite jobbigt att laga mat när det var så mörkt. Men det är typ det enda jag har. Ljuskällor är typ det enda. Eller? Ja, lättare mat. Jag tycker vi krånglade till mat bäst. Lättare mat. Ja, men jag tror att så här, jag hade ju en plan att vi skulle göra maten när det fortfarande var ljust ute. Men det spelar typ ingen roll. Det är liksom, jag vet. Lättare mat och inte en av wagyu-biff och mandolinad på råpotatisstek potatis. Så man såg igenom. Ja, Ted också då däckat nu. Det tog på energin. Jag är också helt slut. Jag bara längtar till en dusch, tvätta allt, alltså komma hem, bli fräsch igen liksom. Gå på toa, alltså jag har inte kunnat gå på toa på 24 timmar. Nu hörni, så toppar vi taktältningen med Palmyras. Gott tack. Ja, det var din, ja. Nu har jag då alltså kommit hem. Städat, alltså skurat golv, dammsugit. Alltså städat i alla lådor så att det ska vara fint. Organiserat alla lådor när just så Moa kommer hit med barnen. Jag vet inte, jag har väl sagt det att jag vill köra någon form av storstädning innan de kommer. Så att det känns liksom fräscht. Packat upp all camping, tvättat all camping, börjat städa, tvättat sofföverdragen. Och nu känner jag bara att så här, jag är helt slut. Jag har också varit så varm hela dagen. Alltså jag är liksom röd ros om kinderna. Det är typ nästan så att jag håller på att bli sjuk, vilket absolut inte får ske. Så jag ska ta lite manuka-honung och bara så. Vi har också köpt en liten godisskål. Så att jag ska faktiskt göra lite chips med dipp. Det här är mina absoluta favoritgodisar. Om någon har missat. Chokladbananer, alltså det är så gott. Nu ska jag ordning chips och dipp. Och ha myskär. Klockan är bara 29. Och imorgon börjar riktiga livet igen. Måndag, det vill säga. Ju mer jag tänker på den här campingen, så känner jag bara att så här, alltså vi egentligen gick ju typ allt emot oss. Vi var liksom sena. Vi hade inte så mycket liksom tid. Vi visste inte vart vi skulle. Det var liksom 5 barn inblandade. När vi väl liksom hittar en plats så är vi så här, aha, vi ska sova liksom på en parkeringsplats. Hur mysigt är det? Och ändå blev det här liksom, alltså typ en av de mysigaste kvällarna någonsin. Alltså sen är det så här, det enda jag typ verkligen känner att vi borde ha gjort annorlunda, som jag sa, var ju att ha mer belysning och kanske inte lika så sats i middagen. Det var ju mest synd om Buster som behövde slita i liksom mörker för att vi liksom hade fått för oss att äta kött. Men och ljus och liksom typ någon typ av mer värme liksom. Jag frös ju inte alls, men det var andra i vårt sällskap. David som då inte, han hade liksom på sig skjorta och en tunn liten jacka, jag vet inte vad han tänkte. Han frös ju så mycket så till slut var han bara så här, jag vill alltså bara gå och lägga mig. Och det var väl liksom lite så här, lite synd att så fort det typ blev mörkt så kändes det som att kvällen var över, och då blev det ju väldigt kort. Men alltså vi pratade idag om att hade man haft en portalbastu
Alltså då hade ju vi stannat en natt till. För då hade man ju också kunnat så här, tvätta sig, duscha till havs och allting. Jag känner också att det var så jäkla trevligt att komma hem och vara så äcklig. Och fortsätta vara så äcklig, för då började jag helt städa så jag blev ju ännu äckligare. Och sen nu bara få ta en dusch. Alltså bara så här lukta gott. Nu har jag gjort ordning dippen. Jag ska ta fram lite kyra. Och sen blir det myskväll. Och jag tänker att vi avslutar vloggen där. Jag har ingen aning vad jag har filmat eller någonting. Och det vill också säga att det är ju kaos med 5 barn. Och man vill också så här, man vill hinna ta content, man vill hinna filma, man vill också hinna njuta. Så jag och Tully sa det, vi bara så det borde vara ett filmteam här. För att det var så mycket som skedde på samma gång. Och man var så här, det här är inte möjligt liksom. Och det var så dålig stämning stundtals, för att sen bli jättebra stämning. Jag önskar bara liksom att det hade gått på något sätt att filma lite bättre för er. Men det var dålig stämning. Du tyckte inte det var lite dålig stämning mellan oss där i början? Nej. Okej, det var inte dålig stämning tydligen. Det var nog bara lite vassa kommentarer där, liksom. Men nu avslutar vi den här vloggen. Jag måste verkligen känna att jag är så trött. Vi hörs nästa vecka igen. Då blir det en vlogg från Paris. För jag ska till Paris med Buster. Så kul, bara vi. Vi ska på bröllop, men jag tänker ni får hänga med innan det. Ja, så nu slutar jag babbla. Puss, tack för att ni har kollat.